Minns du hur känslan var att vinna en hockeymatch? Ja, nej, knappt. Det var jätteskönt att vinna den på det sättet vi vinner den också. Det var ju, ni kom ju ut så och liksom på något sätt tog vid där ni var någonstans när ni var som bäst i Oskarshamn de första 10 minuter tyckte jag och dikterade villkoren. Jag tycker det. Vi spelar med ett otroligt stort mod idag direkt från start. Och, jag tycker att vårt anfallsspel idag grundlägger våran seger. Vi är väldigt mycket i anfallszon och mycket zontid där. Spelar på ett väldigt smart sätt i anfallszon. Så att, jag håller med dig där. Vi spelar med en bra tryck. Förutom ett antal byten naturligtvis. Med förklarade skäl när vi kommer från en resa med 5 raka förluster. Det hade ju känts ganska surt för er om ni inte hade fått in den kvitteringen. För ni hade ju verkligen jobbat ihop till den på något sätt. Jag tycker det. Jag är framförallt tillfreds med det jobbet vi lägger ner i anfallszon. Där vi täcker puck, har väldigt mycket soltid. Vi skapar mycket mot Skellefteås mål. Och vi gör allt för att göra ett mål. Vi får betalt. Och vi för en gångs skull har den lite medstöds. Vi får en utvisning med oss i sista. Där vi gör ett väldigt bra 4-3. Och någonstans känns det som att vi är värda segern efter det arbetet vi lägger ner för att vinna den här matchen. Och det tycker jag är det som glädjer mig mest, det är jobbet vi lägger ner. När ni gör 2-2 sista 5-6 minuterna så känns det som att den här poängen vill ni verkligen, verkligen ha och spelet blir därefter. Ja, vi blir lite stressade tycker jag. Skellefteå kommer in i våran zon enkelt, vi blir lite backande, vi ska skydda målet. Vilket vi gör på ett bra sätt, men det är ju hans jobb där längst bak att skydda mål och ibland kan det bli så att man skyddar mål och så skymmer man han istället. Och vi blir lite passiva i det och lite ängslig, men det är helt naturligt att bli det, utan lugn skapar det genom att vinna hockeymatcher och vi får se till att ändra på det. Ni avgör i powerplay, men annars så kan vi ju inte säga att powerplay-spelet imponerade idag överhuvudtaget. Nej, jag tycker vi har en kort sekvens där i Joes första PP när Ponta kommer åt och skjuta, där är en ganska bra puckhantering innan och det var jag nästan säker på mål för det gjorde han ett par igår så att, men tyvärr nej inte, men vi ändrar lite grann inför den här matchen också så nu har vi en vecka på oss att träna på det i alla fall 4 dagar. Ja, det känns ju ändå skönt att ni fått med 2 poäng, men ni vet att det finns grejer som kan bli avsevärt bättre. Absolut, jo det känns vi och jag tycker att det som är nyckeln det är alltid att jobba hårt och det är inget nytt. Idag får vi betalt av väldigt hårt jobb.